morgon kompisar, idag är det måndag den 13 januari och klockan är 09.04. Och jag tänkte vlogga idag för, ja, som ni såg i titeln så ska jag vlogga då. Men det är en helt vanlig, alltså vardag i mitt liv. Så jag ska till kuratorn och sen ska jag förmodligen träffa upp en tjej som skulle skänka lite smink. Och sen så ska jag filma någon video. Jag ska duscha nu på morgonen och så. Så att det är typ det som sker idag. Ni verkar uppskatta när jag vloggar även om jag faktiskt inte gör någonting exceptionellt. Eller vad säger man? Något extraordinärt typ. På en vanlig vlogg. Ni verkar gilla det ändå, så därför tänkte jag att jag kör bara en helt vanlig vlogg idag. För det var så länge sedan. Jag har redan ätit slash druckit min frukost som är en ProPod från NGI. Så det dricker jag ju alltid på morgonen. Så det har jag redan gjort. Och nu ska jag sätta mig och redigera lite på en video. Min senaste video. Mina Empties. Såg du inte den, kan jag länka den här uppe nu. Och ja, den ska redigeras på YouTube liksom. Få in alla kort och annonser och sånt där. Så det ska jag sätta mig och göra nu. Sen ska vi duscha och sådär. Jag ska vara hos kuratorn klockan 11, så jag är inte direkt jättebråttom så. Men vill du se en helt vanlig dag i mitt liv så är det bara att fortsätta kolla. Som ni såg så hoppade jag precis in i duschen. Jag har redigerat färdigt på YouTube för den videon som kom upp, ja, för mig idag då, i måndags för er. Och nu står jag bara och tvättar ansiktet. Jag kommer inte hinna sminka mig. Fast jag ska filma en sminkvideo i och för sig sen senare i eftermiddag. Typ. Så jag ska inte sminka mig eller så innan kuratorn. Så nu ska jag bara tvätta ansiktet och så. Det hände egentligen inte så mycket nu innan jag ska till kuratorn. För jag har ett samtal som jag måste ringa. För jag fick hem typ så här: ja, men du måste komma på provtagning. Alltså typ blodprovs. Mottagningsgrej. Snarast stod det på brevet. Och så har någon läkare skrivit under, så jag inte har någon aning om vad det är för läkare. Så jag måste ringa dit och höra vad det här är. Så det ska jag göra. Men de öppnar växeln vid 10 och den är väl typ, ja, 9:20. Så ja, dit ska vi ringa sen. Nu sitter jag och plattar håret som ni ser. Och har ju nyss duschat som ni också såg. Och så. Så att försöker fördriva tiden lite. För att jag brukar inte gå upp så här tidigt. Men jag ska vara helt ärlig. Jag pluggar ju så, men jag pluggar ju hemifrån. Så att jag kan ju gå upp lite när jag vill typ. Så att jag brukar ju inte vakna innan 10. Men det hände något idag. Jag vaknade typ vid, jag halvsov från 8 till 9 typ. Så det är lite sjukt egentligen. Jag pratade precis med Angelica och hon sa det. Hon bara, var är du vaken? Har du inte somnat om? Har du duschat redan? Så ja, jag är ingen morgonmänniska om man säger så. Sorry för det dåliga ljuset, jag har ingen direkt lampa framför spegeln så här. Men jag tänkte visa min outfit. Jag pratade nyss förresten med dem i telefon angående blodproverna jag blev kallad till att ta. Så det gick bra, det ska jag lösa imorgon, blodprover. Men det här är min outfit. Jag har först de här mom jeansen som är så här högmidjade, oversized. Som jag fick utav Angelicas kusins flickvän. Skitsnällt, alltså så coola tycker jag de är. Lite stora, så jag har ett skärp i midjan här. Men det har jag på mig, plus den här Ariana Grande hoodien typ. Eller inte hoodien, men jumpern, eller man säger croptoppen i alla fall. Där det står thank you next på bröstet här. Och så har jag den här korta dunjackan som är typ lite som en bomberdunjacka. Och skor, sen tänkte jag ta bara mina, antingen jag tror jag tar mina Timberlands, eller vad heter de, Cat? Ja, skitsamma, de där gula bootsen eller någonting tror jag tar till. Men nu måste jag dra mig till kuratorn och så. Så att ni får bara fortsätta hänga med på den här dagen om ni vill. Thank you.
Så nu är jag hemma igen. Jag har varit hos kuratorn, som ni vet att jag sa förut och så. Det gick bra. Jag fick lärt mig en hel del om mig själv och så, som alltid där. Och sen så åkte jag och mötte upp en tjej som jag vet inte om jag sa det förut, men hon skulle skänka lite smink. Så det fick jag med mig hem. Jag kan visa er snart vad det är för någonting. Och det gjorde jag, mötte upp henne och tänkte att ja, det känns inte så bekvämt att vlogga då. Sen åkte jag hem en snabbis till Rebecka, min kompis, och hon var lite sjuk. Så jag ville inte vlogga där heller. Jag tror inte hon hade uppskattat det faktiskt. Just idag. Så att ja, där var jag en sväng också och fick lånat en laddare till min lilla Forio som jag använder. Luna Mini 2 tror jag det. Och ja, för jag har tappat bort min laddare till den och den är urladdad nu. Så det fick jag låna. Klockan är nu så mycket som 13:16. Jag ska ta och vika lite tvätt, för ni kanske inte ser det, men här har vi en tvättställning med en del tvätt och sen har jag en del i torktumlaren. Så det ska jag göra nu, sen käka lite lunch och sen förbereda för att filma video så. Men jag kan som sagt visa er det i sminkväg som jag fick ut av den här tjejen. Det är en liten påse och det är typ 5 grejer tror jag. Först är det en NYX Total Control Drop Foundation. Den vet jag inte vilken färg den är i. Den är i färgen Alabaster. Så den är ju mycket ljusare än vad jag är nu. Men jag har ju Lightning Drops som börjar ta slut, så jag tänkte att det skulle vara käckt att blanda i mina foundations om jag behöver ljusa upp en foundation. Sen är det en liten burk så jag inte riktigt vet vad det är exakt, men det är något löst ljus, typ skimmeraktigt, som man säkert kan använda som typ ögonskugga och så. Sen var det den här som jag inte, man ser inte var den är ifrån, men det är en typ lös ögonskugga också som är i typ champagneaktigt färg. Och en från Kiko som är deras Pigment Loose Eyeshadow. Och den är i färgen 02 och det är någon sån här ljusrosa färg typ. Sen två stycken så här Liquid Eyeshadow som är från W7 och det är deras hashtag 8. OTT, Metal Madness Glitter and Glam Topper. Så de två är det. Den ena är lite typ duochrome-aktig, fast lite såhär champagnefärgad, om ni ser där. Så jättefin. Och den andra är någon mer också lite duochrome, fast typ mörkbrunblå någonting. Den skiftar i lite olika färger när man vrider den och så i ljuset. Så det var de grejerna jag fick utav henne. Det var så snällt verkligen. Jag vet att hon kollar mina videor ibland, så att tusen tack om du ser det här. Men nu ska jag ta tag i tvätten, sen käka lite lunch som blir popcorn, för jag har ingen karaktär och försöker bli av med sockerberoende, så jag undrar mig popcorn till lunch just nu. Så ja, det ska vi göra nu. Nu har jag gjort lite popcorn, tagit tvätten och så som ni såg och ska se lite på Bachelor. Kollar ni på Bachelor? Jag tycker det är så roligt verkligen. Och just det här är tjejerna avslöjar allt som är efter varje rosceremoni skulle jag säga. Så ja, jag tycker det är skitkul i alla fall. Så det ska jag kika på nu. Nu har jag ätit upp mina popcorn, kollat på Bachelor och så. Och även bytt om, som ni kanske ser, så har jag den här sparkling, vad heter det? Bodyn har jag på mig. Och ner till har jag mjukisbyxor, för att så fashion är jag. Nej, men som jag sa tidigare så tänkte jag filma en video och så blev jag så här, ja men ska jag ta på mig en kjol till eller ja, några snyggare byxor eller någonting, så bara nej, alltså ni ser den här delen av mig ändå. Så att skitsamma tänkte jag. Och här då så har jag dukat upp allt inför en video som kommer här på kanalen efter denna. Tanken är att den ska komma upp på måndag och den här videon kommer upp på torsdag, så måndagen efter det ska den här videon som jag ska filma nu komma upp. Så glöm inte att prenumerera på den här kanalen för att inte missa vad det är för slags video jag ska filma nu. Men ja, för er som undrar så är klockan så mycket som 14:44 nu. Och ja, jag ska sätta mig och filma och
så ses vi efter det sen. Hej allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. Så där, nu har jag filmat färdigt. Och klockan är så mycket som 16:21 nu. Så det har gått ett litet tag. Det tog mig ganska lång tid att filma den här videon. Så jag hoppas att ni kommer uppskatta den sen. Som jag sa tidigare så kommer den upp som nästa video. Angelica har kommit hem. Hon är där inne och krånglar med en tampong. Och jag fick precis se att jag blev godkänd på mitt sista uppdrag i etik och människans livsvillkor. För som ni kanske vet så pluggar jag till undersköterska. Och mitt sista uppdrag i den kursen blev jag godkänd på. Så jag tänkte, när Angelica har slutat krångla med tampongen här inne, så ska hon komma ut här. Woo! Jag har lite på med någon tampong. Hon har mens. Du blir inte gravid den här månaden heller. Nej. Okej, jag tänkte att jag skulle läsa för dig slutkommentaren på, som jag fick på det här uppdraget för dig och er. Vill du höra? Jättegärna. Ja, ni också. Yay! Okej, slutkommentar. Hej Sanna, du svarar både i text och muntlig inspelning utförligt och bra. Du visar på att du möter och bemöter människor utifrån behov. Du diskuterar också olika arbetsmiljöer och förhållningssätt i möten med patient. Bra att uppge källor. Du visar på att du förstått professionellt förhållningssätt. Bra jobbat, då var ditt sista uppdrag i den här kursen. Vi ses i muntlig examination. Med vänliga hälsningar, Elisabeth. Woo! Ja! Ja! Så gött ju! Alltså, inte skönt. Men nu tänker jag att jag får ladda er lite, för jag har inte så många procent på kameran. Och det kommer väl inte ske så jättemycket just nu. Vi ska käka lite senare och så. Jävlar vad det brötar. Så vi ses om en stund. Jävla mörkt. Ser du något om vi tänder? Ja. Nu är det ändrade planer, hörrni. Vi hade inte tillräckligt med mat hemma. Jo, det har vi. Men vi hade inte det vi ville. Ja, precis det vi kände för idag. Vilket blev hamburgare till slut. Så att vi sitter i bilen. Angelica kör. Hon har mjukis och så på sig. Jag har klätt upp mig. Så jag har bytt om för tredje gången idag. Men jag kände det. När jag var så här jädra snygg i ansiktet. Oj. Så måste man ju matcha det, så jag klackar. Oj, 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 vad fin jag är. För att gå på Ica Kode. Ica Kode, här kommer vi. Det var tuta. Woohoo! Angelica tycker jag ser så bra ut, så hon vill öppna dörren åt mig. Nej men tack. Åh, helt frivilligt. Jag sa precis, Angelica tyckte jag såg så snygg ut idag, som vill öppna dörren åt mig. Ja, det är. Ja, jag missade den detaljen att jag också. Ja. In på Ica. Jag ska. Angelica, jag bad henne precis att inte skrika massa könsord som hon brukar göra när hon spelar Fortnite, som hon gör just nu. Och nu är vi hemma igen och fick inte filma någonting i butiken. Men vi köpte bara hamburgerbröd, lite pålägg tänkte jag säga, men lite tillbehör till hamburgare och så, som vi ska göra sen. Så nu sitter vi, Angelica sitter och spelar och jag tänkte redigera lite av den här vloggen. Klockan är 16:45 nu, så vi ska väl börja med maten vid 6 ungefär. Och så, det är det som sker nu. Nu är klockan snart 17:30. Det var ju mig. Ja. Tackar för frågan. Varsågod. Nu är klockan snart 17:30 och jag har förberett lite Ex on the Beach på tvn. Och ja, vi har ju tänt massa ljus i lägenheten också. Så mysigt. Och frugan står i köket och gör hamburgare till oss. Sticker bröna här så länge. Och där är de. Mm, vad gott. Och så lite pålägg som jag kallar det. Så gott. Duktig du är. Tack, du gjorde ju halva jobbet med att förbereda. Ja, ser ni? Man ska hitta någon som uppskattar det lilla. Första avsnittet, säsong 7. Tycker du hittills? Jag skojar, vi har sett typ 15 sekunder. Vad heter den här dansen? Nej, det vet jag inte. Det här är ju floss. Ja. Ja, typ. Okej, men den här då? Jag kan
inte. Nej, jag ser det. Fast där nere funkar det bra. Gör igen då. Gör igen. Jag gillar din startposition. Du står verkligen uppe med benet och funderar på hur du ska göra. Så här. Ja. Nej. Det var inte din grej. Det var inte min grej. Men Sanna, nu är du hög nu. Nej. Ja. Ska du inte spela piano? Inobargata på det. Ja, mat. Ja, kan du gå i mat? Ja. Ja. Vill du ha mat? Ja, jag är långsam. Ska du ha mat? Oj, gott det ska bli. Ska du stå där? Jag ska ställa ner tallriken där, gubben. Flytta på dig. Hallå? Hallå? Varsågoda. Gör det som jag gjorde med min mamma i New York. Ja. Vad ska du säga? In your face! In your face! Vad ska du säga? Hur går det? Varenda gång. Så där, nu är det dags för mig att ta bort det här sminket. Och sen packa lite för imorgon. Jag ska nämligen till min kurator. Eller kurator, min före detta psykolog som jag gick hos under DBT-tiden. För jag ska nämligen typ göra en utredning och se om jag har kvar min borderline-diagnos. Så dit ska jag imorgon, sen ska jag ta blodprover och träna är planen. Så att det behöver jag packa inför. Jag ska vara där ganska tidigt imorgon. Men alltså, hur skönt att ta bort sminket på kvällen. Det är tråkigt, visst, jag håller med. Men det är ju så skönt när det är gjort. If you leave me now, men you take away. Jag ska ingenstans. Med sällskap också. Seriskt truttet, tycker jag. Det är han som gör så att jag och Sanna får dela på en halv säng. Alltså det är verkligen så. För han har halvan av det. Ja, just nu har han väldigt lite plats för att vara han. Sådana är vi. Okej, men jag tänkte avsluta vloggen här. Jag har packat och tagit bort sminket som ni kanske ser. Så ja, jag hoppas verkligen ni tyckte om den här vloggen. Ni får jättegärna trycka på en stor tumme upp om ni gillade den. Och glöm inte heller att prenumerera på min kanal. Innan du lämnar den här videon så skulle jag bli superglad. Så får ni ha det bäst tills nästa gång. Puss och kram.